Hej och hjärtligt välkomna till Moderna Museet i Stockholm och dagens soffvisning som är den första för hösten. så det är Spännande, nu är vi igång igen. Eh, vi sänder ju live på Facebook på torsdagar klockan 12. Och vi befinner oss i en nyöppnad, eh, spännande ställe som Ulf ska berätta mer om, vårt visningsmagasin tillsammans med Ulf Eriksson som ska ge oss en visning av en av skärmarna med Den döende och jag som snart ska gå bakom kameran, tillsammans och bakom kameran tillsammans med Stefan som filmar heter Helena. Och om ni skriver i kommentarsfältet era frågor till Ulf eller kommentarer så för jag dem vidare. Så skriv gärna. Varsågod, Ulf. Tack, Helena. och Välkomna hit till Moderna Museet och Ponsultens Visningsmagasin. Eller Visningsmagasinet, som vi kallar det kort. Vi hade öppning i helgen. Vi har hängt om ett tjugotal skärmar som finns här i visningsmagasinet. För det här är ett magasin där det finns massor av konst på skärmar som man kan beställa fram via en robot som jobbar på en travers här ovanför oss. Så om vi tittar upp här så ser vi 30 skärmar, 20 av dem fullhängda med konst som man kan komma hit och tillsammans med en värd be att få titta på så kommer roboten att plocka fram skärmen med konsten direkt till dig. Och Det är öppet när museet är öppet, så välkomna hit. Ja, som Helena sa så heter jag Ulf Eriksson. arbetar som intendent här på Moderna Museet. Och jag har hängt innehållet på några av de här skärmarna. Och idag ska jag prata om en av dem. Och Jag har gett den namnet Den döende Dandin. Vilket också är namnet på det absolut kändaste verket vi har på den här skärmen. Nils Dardels berömda målning från 1918. Här i visningsmagasinet så har vi tänkt att man ska kunna se mycket älskade konstverk. Sådana som vi inte har haft möjlighet att hänga uppe i salarna på en lång tid. Men att vi har här en möjlighet att presentera dem och ge lite nya perspektiv på sånt som vi känner mycket väl till. Och eh, Utgångspunkten för den här skärmen har faktiskt varit ett annat verk än den här stora målningen. Det är nämligen så att eh, det är den här målningen. Ett eh, vänporträtt målat av Ivan Lundberg. Vännen i fråga, som vi ser här, är Nils Santesson som står i sin ateljé, till lika hem Eh, året är 1914 och eh, platsen är Paris. Ivan Lundberg är eh, tyvärr en konstnär som inte har kanske hört och sett så mycket av den svenska konsthistorien av den tragiska anledningen att han gick bort alldeles för tidigt. Han omkom nämligen under slutåret av första världskriget. Dog genomborrad av en kula som kom in genom ögat eh, våren 1918. Men innan dess så var han en av våra unga, mest lovande och intressanta konstnärer. Han var född 1891. Eh, Flyttar i unga år med sin mor och bror till eh, Stockholm där han eh, snabbt kommer in i en väldigt specifik del av Stockholms konstvärld. Det är nämligen så att Ivan Lundberg är homosexuell, kanske queer. Svårt vid den här tiden att sätta etiketter på sin sexualitet i en tid när heteronormen var så total så att man kunde knappt säga att man var homosexuell vilket var ett rätt nytt begrepp vid den här tiden. Eh, där träffar han den 18 år äldre Nils Santesson, som vi ser här. Och, eh, Nils Santesson eh, målade Lundberg. Lundberg stod modell för Santesson hemma i Stockholm. Men anledningen att vi ser Nils Santesson här vid sitt staffli i Paris är inte för att han som många andra konstnärer på 1910-talet ville just till Paris, för att det var där det mest spännande hände i konsten. Det finns ett lite annat skäl till att han sökte sig till Paris. Eh, Nils Andersson hade ett väldigt eh, tryggt jobb i Stockholm. Eh, sen många generationer tillbaka så har hans släkt nämligen ägnat sig åt tenjuteri. och Han tog över familjeverksamheten och var direktör för en eh, tenngjuteri eh, i Stockholm. Eh, men 19... 107 så händer det nånting. Eh, en ung man som har jobbat på eh, juteriet eh, försöker att ta livet av sig, 18 år gammal. Och när eh, han eh, hamnar under vård så visar det sig att han är deprimerad för att han har svårt med sin identitet och sexualitet. Och, eh, I samband med detta så uppdagas det en rad andra män som han har haft umgänge med. Och Det är nämligen så att när det här händer 1907 så är det olagligt i Sverige att ha homosexuella kontakter och relationer med andra män. Sonil Santesson döms för homosexbrott till tio månaders straffarbete på Långholmen, Långholmens fängelse. Och Efter det är det helt omöjligt för honom att komma tillbaka till sitt gamla värv som tenngjuterifabrikör så i ett försök att hitta en mer tillåtande miljö och en annan möjlighet att försörja sig så åker han efter några år till Paris där många unga svenska konstnärer har samlats. Paris är en otroligt spännande och tillåtande miljö på 1910-talet. Där det festas mycket, målas mycket, fantastiska Landvinningar händer inom konsten. Nya ismer formas under loppet av bara några år. Kubismen och expressionismen är några av dem som de unga svenskarna som kommer dit möter. Och naivismen. Ja, det började ju med Den döende Danin och Nils Dardel. Både Nils Dardel och Ivan Lumberg var två dandys. De var unga, de var vackra, de var slanka. Hade ett spännande sätt att blanda manliga och mer feminina maner på som signalerade till andra unga människor och äldre i samma situation. Lundberg och Dardel hade lärt känna varandra på Konstakademin i Stockholm. Och det är väldigt intressant med de här två målarna, att de följer varandra rätt mycket åt under de här åren i början på 1910-talet. Faktum är att vi har en målning av Nils Dardel som heter Gata i Sanli från 1913 alltså året innan den här målningen är målad och också året innan Lundberg själv kommer till Paris där man kan se manier i Dardels måleri och figurer i Dardels måleri som är nästan identiska med de figurer vi ser här. Och, eh, vad vi ser här är, ju då, som jag sa, Nils Santesson som står i sin eh, ateljé. Eh, han har bott där några år när Ivan Lundberg också vill eh, till Paris eh, träffa andra konstnärer, gå på de fria akademierna lära sig mer om konsten. Eh, och, eh, Santessons hem och blir Lundbergs hem och och De målningar vi ser här är tre av de kända eh, självporträtt som finns bevarade av Ivan Lundberg. Och eh, Ett av dessa självporträtt, eh, som vi ser här hamnade sedermera på Moderna Museet eh, genom en eh, donation av en konstnärskollega i slutet på 1940-talet. Eh, det här är en målning som Ivan Lundberg donerade till sin vän eh, Nils eh, Santesson. Här ser vi ju den här eh, fantastiskt spännande eh, androgyna personligheten som eh, man har möjlighet att vara i 1910-talets eh, Paris. För Paris var, som jag sa, inte bara en plats för konstnärer att mötas. Det är också en plats där det är lagligt att vara homosexuell på vilket naturligtvis gör att det blir extra intressant för homobi och eh, andra alternativa identiteter att, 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 att vara i Paris. Eh, som ni ser här, den här målningen är bara målad någon målning... Eller förlåt, någon månad efter målningen till här. Och ni ser att... Eh, Lumberg experimenterar en hel del med sitt måleri och med olika stilar precis som Dardel gör vid den här tiden. Men det händer saker snabbt när Lumberg kommer till Paris 1914. Han anländer i januari och det tar inte lång tid innan första världskriget bryter ut. Lumberg och Santesson, som är väldigt tacksamma att Frankrike har gett dem en möjlighet att komma till en stad där man kan faktiskt leva som homosexuell i offentligheten utan att begå ett lagbrott. De är väldigt tacksamma för vad Frankrike har gjort. De uppskattar den franska kulturen och båda eh, försöker ta värvning vid Främlingslegionen för att gå med Frankrike i kriget. Eh, Santesson har inte riktigt samma goda fysik som Lundberg, eh, som dessutom var uttagen till Stockholm Marathon 1912. Ett lopp han tyvärr inte fullföljde. Men den här unga mannen, eh, elitidrottsman i toppform var ju naturligtvis väldigt välkommen i Främlingslegionen. Så redan första året i Paris så rycker han in i kriget. Målar tillfälligt tillfälle ges eh, på permissioner, där han mestadels bor hos Santesson. Men tyvärr så finns inte så mycket måleri från den här tiden. Och Det som händer är att han nästan klarar sig hela kriget igenom men ett halvår innan, våren 1918 så i en framryckning vid eh, tyska fronten eh, blir han skjuten i ena ögat av en gevärskula och eh, avlider omedelbart. Så på den här skärmen, som jag har gett namnet en döende dandin, så har vi alltså inte bara en målning av Nils Dardel utan vi har en annan döende dandy. Och Jag har också valt att hänga två andra bilder här som föreställer Ivan Lundberg. Och se om vi kan komma lite närmare här. Jag ska börja med den till vänster som föreställer Ivan Lundberg, Han sitter där med kavajen på axlarna. En sig i munnen på Café du Dome i Paris med en vän. Men rätt snart så blir det här Lumbergs vardag. Här ser vi honom i militäruniformen hemma på permission. De här teckningarna är målade, eller förlåt, tecknade och levererade av Arvid Fogstedt, som många känner till, kanske som en av de målare som presenterade den nya sakligheten i Sverige inom konsten men som hela sitt liv var en mycket flitig tecknare och var han än befann sig så tecknade han sitt liv men vilket också ofta var konstlivet. Så i vår samling finns det en massa spännande teckningar och alla dessa är sökbara i vår konstdatabas Sök i samlingen också. Så vill ni se mer sådana här spännande bilder av livet i Paris där Lumberg och Santesson möter och umgås med Picasso, Modigliani och andra? För det var ju det som var så fantastiskt. Många svenskar åker vid den här tiden till Paris och, och eh, målar hos eh, Matisse. Eh, Dardel är ju en av de konstnärer man brukar klämma in i det där paketet av svenskarna som drog åt till Paris för att studera för den stor Matisse. Faktum är att eh, Dardel har helt andra nätverk. Han eh, besöker eh, eh, Matisse skola men eh, det är inte riktigt där han finner konsten. I hans nätverk finns eh, spännande samlare och konsthandlare. Också homosexuella män, som är ett tiotal år yngre. Som eh, Albert, Alfred Flechtheim och Wilhelm Ode. Willem Ode och Dardel har en väldigt tät och nära relation. Och Ode intresserar och, förlåt, introducerar både Dardel och Lumber för många av de mest spännande konstnärerna i Paris. Det är genom Ode de lär känna Georges Braque, Pablo Picasso, Pierre Bonnard. Konstnärer som kommer få ett väldigt stort inflytande på Dardels utveckling under de här åren. Och Det är lite Bonard sett genom Dardel sen filtrerat genom Lundberg som jag tycker mig ana i den här målningen kombinerat med de japanska influenser som är väldigt tongivande i Paris vid den här tiden. Ja, Det är spännande kretsar att eh, vara i detta. Lumberg och Nils Dardel är också vänner. Eh, Nils Santesson skriver i sina kvarlämnade papper att eh, han är besviken att den vackra Lumberg som han verkar vara hopplös förälskad i ibland väljer att spendera nätterna hos Dardel när han är hemma på Permission. Och Den här intressanta relationen mellan dessa två kanske är våra svenska, mest ultimata dandy-exporter till Paris en relation som är känd, omnämnd men få har gått in i den lite djupare. Och Det förefaller mig som det finns en rätt djup koppling inte bara i deras måleri och i deras liv, men också mellan deras konst. Ja, så står vi här då vid denna fantastiska målning Nils Dardels Den döende som har gett namn till denna skärm och denna soffvisning. Det finns många historier om vad det här är för en målning. Medan Ivan Lundberg ger sig ut i kriget och kämpar för Frankrike, våra allierade i Främlingslegionen så beger sig Nils Dardel ut på en jorden runt-resa med sin vän Rolf de Maré. På den här resan, samtidigt som Lundberg är vid fronten så hamnar Dardel så småningom i Japan där han blir förälskad i en diplomatdotter, den vackra Nita Wallenberg. Eh, detta blir anledning till stor sorg och en eh, rad målningar som Dardel gör som handlar om relationen med den vackra Nita Wallenberg som han eh, förlovar sig med men vars förlovning bryts av Nitas far som eh, inte tycker att en person som Dardel riktigt passar i familjen. Wallenbergarna vill ha någon som passar i familjen i Företagen som familjen driver och inte någon som är ute och suddar på nätterna. framförallt inte med andra män. Och att jag berättar det här är att det är en central del av historien som brukar berättas om den här målningen. Ofta då genom Tora Dardel. Eh, Nils Dardels hustru som han gifter sig med några år efter förlovningen med Nita är bruten. Ehm, Tora Dardel har berättat att det här är som någon form av avsked till det gamla dandy livet i sus och dus som Dardel levde i eh, Paris. Och eh, att det är han själv, Nils Dardel, vi ser liggandes här likväl som den här personen är den som egentligen är, den som är lik Nils Dardel i målningen att det är någon form av multipelt självporträtt. Nils Dardel började skissa på den här målningen eh, sommaren 1918. Eh, I den första skissen, en gouache, så har vi en snarlik komposition. Men istället för tre kvinnor och en man som sörjer den döende Dandin så har vi två män och en ung gosse, av någon anledning ändras detta motiv under tiden för att bli kanske en av de mest monumentala och ambitiösa måleriprojekten som Nils Dardel gjorde. Dardel hade höga förhoppningar om den här målningen och ville gärna se att den skulle förvärvas av Nationalmuseum. Vidare kan vi se spår av tiden i Japan. Vi ser också spår av ett stort intresse för renässanskonstnären och manieristen El Greco som han beundrade och som han med Rolf de Mare också åkte till Toledo för att beskåda mästerverket Greve Orgas begravning vars komposition har likheter med denna. Men det man inte brukar nämna i den här historien det är att skisserna till den här målningen görs någon månad efter att denna unge vackra man, en sann dandi, har dött vid fronten i första världskriget. Och Vi får öppna för att kanske är det så att den döende Dandin vi ser där har mer att göra med denna vackra, unga Dandi-person än vad vi tidigare trott. Så, Det var det perspektiv jag ville anlägga på Nils Ardels Den döende Dandin idag. Nu är ni hjärtligt välkomna att komma hit och besöka Visningsmagasinet och hitta nya favoriter och upptäcka all konst själv. Tack för idag. Hej då.